Hallå Dryckerboy och hjärtligt välkomna till en ny video. Ja, idag ska vi alltså göra en pizza challenge. Vi ska göra den här ut på typ halvt landet vid sjön. Det var vårt kontor. Vi vill ha lite utkanten där det är lugnt och så. Så ja, idag blir det att göra videon här. Så ska du leva så här? Jag kan dra den då. Ja. Det är så här då. Sa du skulle göra? Ja. Oh. Rulla intro! Zombie apocalypse. Ja, så nu är vi här. Vi har pizzan där. Färdig, uppdelad. Emil har ena biten och jag andra då. Sen ska vi dra lappar. Har vi lappar här. Drar vi. Så där vi har på är lappar. Bia. Fikonmarmelad. Ajvar, inte en aning om det. Nougatsås. Senap. Och någon slags gurka här. Inte en aning heller vad det är. Och den här ser jag ett annat. Tortilla chips. Väldigt, väldigt nice. Så vi sätter igång direkt. Innan ska vi självklart ha den här på. Så den kommer vi smitta ut nu. Vi hämtar den. Åh, oh. Oh, idiot. Hallå Dryckerboy. Nu har vi smittat ut den här förbannade tomatsåsen. Och jag tror det är dags att börja dra lappar. Börjar du? Du får det här. Ja, men vad är det då? Tre lappar var? Fyra. Ja, bra. Ja, men det är lugnt. Hoppas till gud att jag får bian. Mm. Du kollar inte på den där målet. Snälla, det är inte så äckligt. Sena. Ja. Vänta, det är den du ska ha. De gör det. Nej, det är de du ska ha. Sitta! Vad tror du? Ska vi se vad jag får då? Gurka! Den är lite vad jag tycker om den faktiskt. Den är helt okej. Den är helt okej. Snälla ge mig bia. Snälla ge mig bia. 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 Ajvar! Ajvar. Är den här? Oh. Grattis. Tack så jättemycket. Vi måste få ost på pizzan sen. Ja. Den kommer vi sist. Den här ska jag. Nappar! Oj, den sitter fint i magen. Just det, måste ha nappar också. Ja, och då fick jag bia. Jag kan visa upp den före den här. Kommer här att stå bia. Så lägger jag hit. Bia näsåsen. Den är fin, den är fin. Så det här då. Nougatsås. Jag får vara goda grejer tycker jag. Så ser jag. Nougatsås. Så ska jag bara för det sista nu. Ja, jag laddar en lapp åt mig. Jag hoppas till gud att det är tortilla chipsen. Om inte det är så ska jag äta. Chips. Oj. Hängerna. Då får alltså du är en av den sista lappen. Ja, undrar vad jag kan ha faktiskt. Kan det vara fint om marmelad? Nej. Ja, det är marmelad. Inget fusk här. Marmelad. Ja, oh, jag är ganska om jag fick kasta bort den där ajvaren och... Senapen. Dijonen här. Ria. Chips. Så jag fan är ja. Okej. Jag tänker själv. Att jag drar ut den här som en liten extra sås. Sen drar vi på med lite gurka för att, ja. Sen toppar vi det med nappar och sen lite sås på det, som typ vitsås ungefär. Ja, så där kommer bli min pizza idag. Emil, hur tänker du? Jag vill improvisera. Lite svinbrott. Ajvar.
Och sena på värmen som vi ska på chipsen och bean. Sen är det en jävla kvart bean. Där tror jag vi har. Vem börjar då? Du kan börja nu. Jag börjar med marmelad då. Jag ska inte ha skivor. Jo. En till. Fy. Nej. Lyssna på den här. Eller lyssna. Lyfta på den. Fy, lyfta. Nalekan 219 står i bån. Ja, men det är ju fy. Jag drar på en kriget. Ja, men du behöver inte dra på så jag har jättemycket. För det här är ganska... Ta på två... Nej, smitta inte ut den! Du måste ta en till kriget. Ja, men det är så. Nu, det där är det. Bror som är här. Okej. Jag kan titta. Sen drar vi på lite gurka. Gurka och kava. Ja. Vad ska jag på sen? Nappa. Ska du värma eller vill du ha något på kallt? Ja. Vill du inte ha något på kallt alltså? Det är inte den där gamligt för en. Jag har bara en fråga. Skulle inte fräsa på osten lite innan för att spara någon? Ja, då drar vi in med pizzarunnen. Färdig produkt innan. Eller innan, menar jag. Efter. Kommer snart. Svarar inte det? Han har ju precis satt på oss. Ja, det kommer. Det är bara att sitta och vänta. Ja, nu skulle man ju värma. 14 dagar, 15 veckor sådär. Så, vi ser. 12 murmeldjur. Jag vet att du sover. Känner värmen från din hud. Bara tuppen gör mig svag. Men jag vågar inte passa. Vad gör du medan vi väntar på pizzan? Jag spela lite Mario Kart. Mm, det är ungefär din standard. Så. Vi hörs. Puss. Ja, vi kommer tillbaka när pizzan är klar. Och där har pizzan klar allihopa. Ja, pizzan är klar och vi tar ut den. Färdig produkt. Joel, fixa. Den ser fan god ut, titta. Jag blir väldigt sugen. Vår jag stänger det här, fett jävla varm. Ja. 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 Så... jag vill inte vara med. Mm, ja, så här ser den alltså ut. Mm. Filma mig. Filma mig. Så här ser den alltså ut. Man ser mina gurkbitar här. Vad är napparna? Vadå? Men jag tror din kommer bli smaka bränt som fan. Okej, Joel. Din ser fan god ut. Jag har massa jävla gurkäcklar på min. Men så snabb det här då. Och sen lite klekar med bea bara. Har vi något att dricka? Varför lade du inte på bea innan? Tror du att det kan bli? Det är åsmörkt. Joel fixar. Men fan stann den där, det var ju bra när det stod där eller? Tänk våra spotlights. Det ser bra. Jola! Där ja! Är det bättre ljus nu eller? Ja, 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 ja. Att simpa hittar man inte. Titta alltså om det är bättre ljus då Pervola. Och gå inte framför kameran. Ja förlåt. Det är lite tekniska problem. Det är helt dumt. Alltså, god, sen har smält. Vilka horor. Jävla skitäckor. Det var de man såg fram emot. De är fortfarande där bara att de är lite mindre på det. Sen ser den ut då. Väldigt god. Förbannade jävla fit pizza! Jag tror inte den här kommer vara så god idag. Din ser ju svingod ut. Ser du vad sitta skillnaderna? Alltså,
La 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 na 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 everybody. Ska vi ta vatten i handen? Jordbävning. Hallå Drickoboy, välkomna till en sjätte ny video. Idag ska vi äta pizza challenge och nu kör vi. Ska vi äta pizza challenge? Om jag låter han äta pizza challenge. Då ringer vattenglaset ur vägen. Vad fan, jag behöver ju alltså... Hallå, jag har ju mer pizza. Ge mig, får jag ha lite torr inne? Va? Torr inne! Nej! Titta här, ett tjockt lager av bea tar över för att inte känna den där äckla jävla senapen. Jag börjar käka! Hallå! Simon! Simon! Okej, vänta då. Jag har gurka på. En i tåget. Fuck, nu gurka. Nu kör vi. Ett, två. Nej, fy fan. Nej, fy fan. Det är äckligt. Det smakar på. Nej, det är fan inte så. Jag får mycket bea bara. Det är god, jag kommer smaka. Skapar man bort lite bea så här? Vad jag klarar inte. Det kommer spy. Jag känner nog gassåsen ända ner i halsen. Aj, vad är det nog fan äckligt? Lika mycket som du känner Emils kuk ner i halsen. Ungefär. Var den god eller? Ja, bara lite mycket bea. Vill du smaka mina? Nej. Jo, en gång bara. Smaka bara mina. Du måste. Smaka här nu. Gör det för dig. Jag vill inte äta det. Du måste smaka en gång. För vi gör det för videon. Skit, det är jävla... Det är för video, men det finns inte... Nu äter du. Jag ska äta min nu! Smaka en bara. Ja! Du måste ha gurka med. Jo, du måste ha gurka med. Nej, du måste! Gör det! Du tar med gurka. Du måste ha gurka med. Nå fan eller att jag äter det där? Vad gör det nu? Lukta på det! Titta mig i ögonen! Nu äter vi... Äter ni... Nu äter vi av maten. Jag har smagat på den här. Det var så jävla vidrigt. Bara den här tuggan. Jag tar på en liten, Vad äter du då? Jag har ju för fan redan ätit! Äter ni? Jag har svingod! Ät nu! Sen matar jag inte. Kommer in. Du har en reaktor bara. Du brukar kunna äta allt. Nej, förlåt, men din pizza luktar så jävligt äcklig. Kan Jolle äta den mitt? Jo, kom. Smaka bara den här tuggan. Nej, min äter först. Ja. Ja, men jag kan äta först om Jolle äter före. Ni gör det för ljusen. Ja, tänk på alla där ute som nu vill se dig äta den här. Tänk hur lite jag vill äta. Ja, men jag tycker de bryr sig faktiskt. Ge den till Jolle. Jag jobbar då. Alltså jag vill inte lukta på den. Nej, men lukta inte. Ät då! Titta på kameran och sådana här. Var den god då? Smaka banan. Vad helvete. Nu ska inte jag äta den där. Jag har svin. Svinäckligt. Jaha, där var någon. Det var god då. Det var jättegod. Det är så kul den jävla tiden. Alltid till och med märkt i hela gruppen heller. Emil, nu, det var inte så farligt. Ja, nu får du väl smaka när det inte är. Men... Det smakar pizza. Ja. Det är inte smakar. Har du banan till dig? En smaka banan. Här smakar min, det är min fang. Här smakar ju nyss.
Gjorde du? Ja. Nej. Jo, det gjorde han. Ät mer och ta min pizza. Ah! Jag kan ha mer. Men ska vi avsluta videon? Nej, jag måste äta. Vi kan avsluta den innan. Ja. Tack så jävla mycket för att ni tittade. Ja. Det var en väldigt gemytlig och jävligt skön stund. Något du vill säga? Nej, men jag håller faktiskt med. Jag tycker de ska prenumerera på oss nu. Det här är videon vi faktiskt får följare. Men nu är det stiger. Ja. Så vill vi även säga ett stort tack ännu en gång till Tille Philipsson för att vi fick låna stativ. Så följ henne på Instagram om ni inte redan gör det. Acka henne på Snap om ni inte redan har henne. Så vill jag även säga stort tack till Jolla för att vi, även fast vi hyr ut vårt kontor till honom, så att vi egentligen vill komma in hit och göra videon. Det var skitsnällt. Och sen sist men inte minst ett stort tack till Walter som kunde ta med sig lite Dijon-sena. Ajvar och någon mer jävla skit. Någon jävla, vad fan heter det? Fikon. Och sen stort tack till dem som kollat. Tack så hemskt mycket. Så hörs vi på återseende. Puss, hej!